Kändiskonditorn Roy Fares slår tillbaka i semmelbråket. Det är i ett inlägg på Facebook Fares skriver att han och Mattias Ljungberg lanserar en taco-liknande semla redan 2016 och menar att han inte inspirerats av en tävlande i Dessertmästarna. Men enligt Dagens Nyheter lanserades nachosemlan redan 2015 och det av en konditor i Åre.